Vi står på Internet Discovery Day. Vem står jag här med? Amer Mohammed, VD för Healthy Heroes. Vad har du gjort här då? Vi har presenterat vår app Healthy Heroes som handlar om att man bygger en träningskaraktär med hjälp av viktig träning. Och vad har du fått för reaktioner på det då? Positiv, extremt positiv. Många har gillat appen och vi har blivit nominerade till finalist i årets webbkomet. Det var jävligt kul. Och så får vi åka till Kina också och representera Sverige. Wow. Så det känns bra. Grattis. Ja, tack. Och varför var ni här idag då? Vi blev nominerade av våra användare antar jag. Vi har ungefär 20 000 användare till vår app. Mm. Så någon har helt enkelt nominerat oss. Och vad hände här idag? Fick du kontakt med investerare eller några kunder? Ja, det var lite networking här och där. Inte så många investerare, men det var mycket networking och partnerskap med andra startups. Så det var bra. Och vad är ert nästa steg i företaget med er app då? Vi har en ny update på gång som kommer om ungefär en vecka. Så nästa steg är att se till att den håller sig i liv. Och var hittar vi er? Vi finns på App Store och på Google Play. Det är bara att söka Healthy Heroes. Tack så mycket. Tackar.